Ja. Nej, bra. Ja, men si det på fan. Si på fan. Det vart ju bra det där. Trädde i väg. Jag trodde. Ja, du hade ganska fel. Vad är det? Du hade fel. Åh, oh, jävlar. Det är bra, Carl. Här är skönt att se när folk arbetar. Det är ganska fint här uppe ändå. Det här är fin utsikt. Ja. Se om man går igång då. Ja. Annars. Oh! Skilljamp! Ja, jo. Fly! Problemet löst. Tre försök. Ja. I tried so hard.